Jag heter Kador Asassi och jag spelar Dabir Ayoubi i avgrunden, som då är Frigas pojkvän som kommer att hälsa på. Jag har inget så här konkret moment där jag kände wow, jag såg den här filmen och kände att nu vill jag bli skådespelare. Men jag växte upp i en musikalisk familj, så jag hade väl något arv inom kulturen. Och att växa upp i ett hem där det ständigt liksom spelas musik och det sjungs. Och vi kollade mycket filmer med familjen också nu när jag var liten. Så jag tror någonstans på vägen där, så när jag var ung så var jag intresserad av teater. Men sen hade jag en fotbollsdröm som inte gick så bra. Och sen så var det att jag kom tillbaka till teatern på något sätt. Hur fick jag den här rollen? Jag gjorde en provfilmning. Och sen gick jag hem och fortsatte lägga golv i lägenheten tillsammans med min fru. Och sen så gick det väl, tror jag, en vecka eller någonting. Så ringde Rickard mig och berättade att han gärna ville att jag skulle vara med i filmen. Jag blev otroligt glad. Det är det man vill som skådespelare. Man vill ju få testa olika genrer, olika projekt, olika roller, karaktärer. Och när jag läste manuset så tyckte jag tyckte om manuset väldigt mycket. För jag tyckte om det familjedramat som finns i det här kaoset. Och att inget utav det de här karaktärerna har planerat för dagen går som de har tänkt sig. Alltså liksom, Dabir har tänkt åka hälsa på Frigga, men så hände det en massa saker. Och det var dels det, och sen så fick jag chansen att jobba med Rickard igen. Jag har jobbat med han en gång innan. På Heder. Och jag älskar han. Jag tycker han är skithärlig. Han är också så här, sjuk i huvudet på ett så jävla härligt sätt. Det här med att man lägger tid på relationerna, det blev jag otroligt glad över. För jag tycker att när du har byggt upp den biten bra och gått in i det, då blir det också väldigt starkare när katastrofen väl sker. Mm. För annars... Och det jag tycker om med den här filmen är också att det är inte så överdrivet det som händer. Att typ någon hoppar från en skyskrapa till en annan och håller sig kvar med någon pinne som sticker ut från byggnaden. Utan det är så här, det är på något sätt det äkta. Och skulle det hända så skulle det nog vara på det sättet. Så och hade man inte haft den här kärnan eller det här liksom grunden med familjen, så tror jag inte det hade varit så intressant heller för en publik att titta på. För då är det bara folk som springer runt och aktar för träd som faller. Men nu är det ju på livet död. Och det är så vackert att se att det är en bruten familj som försöker bli hel igen. Men Kiruna sätter stopp för det. Nej, det är inte Kiruna. Men det är mycket annat som kommer in. Så jag tyckte om det otroligt mycket. Och det var en av de grejerna som jag fastnade för också med manuset. Plus att trots att det är en katastrof också, så finns humor i det också. Som jag tycker är så härligt. För den är inte platt. Det går liksom... Och det som sker är väldigt igenkänningsbart för en publik också, när man tittar på det. Kiruna hade jag inte varit i förut. Men vi började ju i Tammerfors. Och min klaustrofobiska sida fick lite panik i början. För jag trodde att jag skulle ner i gruvan. Men sen fick jag veta att jag inte ska det, så jag blev otroligt glad. När vi var i Kiruna, det var väldigt speciellt i Kiruna, för att vi filmar ju att Kiruna ska rasa, och samtidigt så ser vi att de håller på att flytta stan. Så medan vi är på att filma in en scen så ser vi hur de håller på att flytta på ett hus. Det var väldigt surrealistiskt, och vi var i skola och filmade, man såg så sprickor i golvet, i väggen, du vet. Så det var en konstig känsla, så var vi där när de invigde nya Kiruna också. Så det var häftigt, det var konstigt, det var... Och sen åkte vi till Las Palmas och filmade i en studio, vilket också var helt, det var bara wow när jag kom in. Det var två studior, den ena var gruvan, den andra var skolan. Så det kändes stort på ett sätt som det kanske inte gör när man filmar projekt hemma i Stockholm. Och alla team från Finland, från Spanien, det var väldigt internationellt. Jag sa att jag upplevde att det var en klassresa. När man samlades på barnen och alla skulle in i bussen och så ska man åka till flygplatsen. Och känns man måste. Och jag menar, att få spela mot Tuva var bara... Wow, jag var nervös första dagen när jag skulle spela mot henne. Och samtidigt är det så här... Här har du möjligheten att få jobba med någon som är otroligt grym på det hon gör. Så här har du har möjlighet att lära dig något. Hon
otroligt ödmjuk som skådespelerska, eller som skådespelare, som kollega, som människa. Otroligt professionell. Hon gjorde att jag kände mig jättetrygg. Och Peter, med tanke på relationen våra karaktärer har i filmen, ja, också, han är också otroligt duktig och vi har skrattat så mycket. Jag kommer tillbaka till det här skrattandet hela tiden, men det har varit... Det är också ett privilegium att få jobba med dem. Att ha fått göra det. De är så otroligt erfarna. Otroligt duktiga. Och är du smart så går du därifrån med någonting som du har liksom... Något som berikar dig som skådespelare. När man ska... Hur går det till när man ska spela in en sån här action-scen när allting faller bakom en? Det finns ju inget där att titta på. Alltså man ser ju inte röken, man ser inte några saker. Men jag tänker mycket så att det går tillbaka till när man var barn och man var i sitt rum och lekte oss. Och du vet, fantasin. Du vet, det kom någon utomjording där, du vet, och man bara gick all in och bara spelade. Så det finns, det är ingen idé att hålla på och tveka. Du ska bara, okej, allting faller. Du är bara, spring. Jag tror första tagningen vi gjorde när vi började springa, då hade jag missat att vi hade stund som skulle falla och ramla. Jag vet inte vart jag var någonstans. Men då körde tagningen och så började vi springa och såg man bara så. Folk bara föll. Och det blev så, wow, alltså du vet, man var nästan inte med på det. Men igen, du har en liten del i den situationen. Sen får du hjälp av allt annat runt omkring också för att bygga upp. Drömkaraktär att gestalta. Puff. Den är svår. Men jag kan säga att jag har en drömroll jag skulle vilja göra, men den är helt omöjlig. I mitt huvud finns det fortfarande lite hopp, men det är att spela en kurdisk Marvel-figur.